Vi är på Gothia Academy ska upp inför slutspelet den 25 maj. Det är alltså jag och Olle ska spela och försöka ta hem Häckens första SM-guld. Och vi ska köra lite en challenge här. Fotboll mot FIFA mot Dalho. Är du redo? Extremt redo. Alltså, vi två, först fotboll och sen FIFA, ser vi alltså vem som vinner. Då kör vi. Okej, nu har jag alltså 4-4, så kör vi alltså en utslagsutmaning närmast kolan här. Tre chanser, tre poäng. Vi kör. Thank you.
ledaren. Alla dör. Ja, det är svårt med vinnarna alltså. Men vi har alltså kört nu 3 challenges och vi har 6-5 till Dalle. Nu är det dags för FIFA. Okej, vi har alltså just nu 6-5 till Dalle. Nu är det dags för den stora FIFA-matchen. Vi kommer köra alltså en halvlek var. Först Olle mot Dalle, sen kör också jag där andra halvlek. Alltså, han börjar med 1 måls ledning. Men jag tror att vi kommer krossa honom ändå. Kör vi. Jag får välja alltså. Ska vi köra City? Eller jag kör PSG. Jo, jag tror jag är bäst. Neymar och Mbappé. Jag har kört redan. Dribbla. Nej, ärligt talat. Jag ska göra något fint mål nu. Bra lag. Välj... De har ingen bra backlinje i City. Välj väl. Tänk snabba spelare nu. Du kommer ha Mbappé och Neymar mot sig på. Han med din... Oh shit. Nej. Du sätter ju mig först. Du gör det för... Jag försöker se vad du gör för jag gör samma sak. Och jag inga, vi bara kör, alltså jag... Alltså fejkar du den här, kör inte jättemycket FIFA. Ja, det har ingen aning, vi bara kör, ja. Är det, passar man på Excel eller? Men det här är engelska, det är jävligt... Men kör, alltså, kör ni stanna i mitten här? Anfall. Jag kör balanserat på anfallet. Get behind? Ja, get in behind, ja. Fan, det går typ fixa det här för mig, alltså jag måste... Det här, okej. Okay. Ja, kör. Nu ska vi få pro settings. Ja, fan, jag... Alltså. Vänta, vad gjorde du? Jag måste se vad du gör. Stay back och sen cover center också. Ja. Det här kommer inte funka. Kör bara och lyssna. Fast vi kör. Nej, ingen jävla drop back nu för fan. Det är ju bussen nu direkt då. Där är bra. Lyssna, jag borde ta... Nu kör vi. Lycka till. Olle, alltså för kärlek. Jag och andra. Lycka till. Kör. Lycka till. Lyssna. Och alltså... Ja. Självmål direkt. Självmål direkt, ja just det. Där har vi 1-0! Vad håller du på med? Vad är det? Okej. Snyggt. Jag gissar på 7-1 kommer det här sluta alltså. Det är sådana här saker jag måste veta när jag spelar hemma. Det är bara teleport krävs ett till höger. På båda va? Ja. Ferrati. Thomas Meunier. Neymar. Good width in the attack here. Looking for a cross at the end of it. And it's a shot now. Men ärligt, kolla! Hur kan ni sätta dem alltså 5-0? Vet du vad skillnaden är så då? Att jag är van vid sånt här inte knyter upp. Thomas Meunier. Neymar. Space for the shot! It's a goal! Jag kör på sån gaming-skärp, eller vad det som är stor? Ja, stor. Ja, det känns så stor. Alltså jag är nöjd alltså vad jag presterar. Ja, alltså det är... The ball away like that. Jaha, det är 2-0 heter det, inte 2-1. 2-1, ja. Vi har vänt underläget. 2 skott, 2 mål effektivt. Nu har jag alltså dags för ett byte. Han var bra alltså. Ja. Fortsätt. Har du börjat? Ja. 2-0 är okej alltså. 2-0 första halvlek. 2-1 totalt. Men gör du ditt bästa eller? Alltså... Han har inte spelat än, så vi bytte nu. Olle var Olle först. Ja. Ska hålla i boll bara. 2-1 okej. Okay. Det tycker jag. Ser bra ut. Dybala. Mercado. Han vet hur många mål han gör! Han vet hur många mål han gör! Jag vill inte säga något. Jag hade levt för det där hela mitt liv. Bra det. Here's Douglas Costa. Jag sa det så. Dybala. Nej. Sandro. Oh! Jag är änd. Sista anfallet. Jag gör målet. Sista läget. Det är viktigt för dig. Allt stämmer. Nej, så lägger jag inte till Dybala. Han kan inte i Maria. Nej. Ja, det är bra. Mycket bra spelat. Serien har spelat. GG. Ja, men okej. Okej, vi har alltså kört klart den här challengen och var väldigt jämnt till slut. Det blev en tight vinst till slut till Blekbänken e-sport. Yes. Efter en stark första halvlek. Men stort tack här till Dalle som gjorde en fantastisk insats. Tack för. Kanske får se dig snart i Häcken e-sport också. Landslaget också. Ja. Ja, kanske. Ja. Vad kul. Det var den. Det är slut.